Hej och välkomna till den här intervjun med författaren E.P. Uggla som har skrivit en bok i Drakar och Demoner-universat. Hallå Emily. Hej, jätteroligt att vara här. Tack så mycket. Ja, tack själv för att du ville ställa upp. När man läser om dig så står det att du är en författare vars bredd är din styrka. Hur har det varit för dig att bredda dig till fantasy? För när jag tittar på din backlog med böcker och sådär så har du inte så mycket fantasy i den bemärkelsen som Drakar och Demoner. Nej, det är helt sant. Och hade man bara tillfrågat mig att skriva en fantasybok för 9-12 så hade jag inte hoppat på det uppdraget. Men nu råkar det ju vara så att jag är gammal rollspelare och älskar Drakar och Demoner. Så att när jag fick frågan så var det så bara, det är sant. Frågan är verkligen mig. Jag behöver betalt, förlåt. Jag menar inte säga att jag nästan inte behövde betalt. Det var lite på den nivån. Ja. Så jag tycker inte att det har varit svårt att byta genre på det viset, just bara för att det här är ett universum jag kan väl. Det svåra är ju snarare varit att förvalta det på rätt sätt, att inte göra läsare besvikna, att skapa någonting nytt, att såklart lära känna den nya versionen av Drakar och Demoner också, för Fria Ligan har ju gjort vissa förändringar, så precis som man gör med varje ny version så att säga. Så där har det handlat för mig att jag måste bekanta mig med det materialet såklart. Men att byta ska jag inte säga att det är svårt, för det handlar ju fortfarande om karaktärsutbyggnad, drivkraften är ungefär samma. Och sen så är det väl bara det att vad som kan förekomma. Jag har inga problem med att det förekommer övernaturligheter om man tittar på mina tidigare böcker. Nej, precis. Jag har inte läst dem, men jag har ju läst Drakar och Demoner nu precis, blev färdig igår. En fantastisk bok måste jag säga. Okay. Men jag tänkte också, Hur är det att jobba med att skriva, om du nu är gammal rollspelare, först och främst, vad spelar du för rollspel på? Det var ju Drakar och Demoner, expert väldigt mycket. Drakar och Demoner Samurai var också en stor favorit för mig. Jag höll mig väldigt mycket till det, jag spelade lite mutant, men annars var det ju mest Drakar och Demoner som jag höll mig till. Så hur är det att skriva med de olika... Jag menar, det förekommer ju till exempel andra raser, ankor, orcher och så vidare i den här boken. Behöver man tänka på ett annorlunda sätt än när man skriver om riktiga människor? Alltså på sätt och vis inte, för att om du börjar tänka för mycket på ett annat sätt så tar du inte dem på allvar. Jag menar, om du ska ha en anka med så behöver du ha en ganska seriös anka för att det ska fungera i berättelsen, för det inte bara ska bli en ganska fånigt inslag. Så de måste ju ha drivkrafter precis som vanliga personer, och sen så måste du hela tiden, det konstiga blir väl det här att ta med ett perspektiv, exempel som jag har gjort i Gizma är ju faktiskt lite smårasistisk om vi ska vara helt ärliga, ankan alltså i den här boken, och tycker ju att alla som inte har fjädrar ser ju ganska läskiga ut. Och det blir ju en annan grej. Att försöka gå in i en karaktär som tycker att det som man normalt sett tycker ser normalt ut inte är självklart. Alltså det är den typen av utmaningar. Hur gick det till när du började med det? Hur kom det här projektet till? Det var mitt förlag som vände sig till mig. Och jag kan inte helt... Så här är ungefär vad jag vet om bakgrunden. Det är ju att Fria Ligan och Bonnier Carlsen på något sätt började prata om att det hade varit en rolig grej att ge ut en barnbok. Och sen vände de sig till mig och frågade om jag ville skriva den här. Och mitt förlag hade länge försökt få mig att skriva just för den här ålderskategorin 9-12. Och jag har bara skrivit för vuxna och unga vuxna. Var inte jättepigg på att skriva för 9-12. Det här var rätt sätt för att få mig att skriva för den ålderskategorin kan jag säga. När de hade sagt då att ja, men kan du skriva den här boken för 9-12, så la de ju till här lite roliga att det skulle ju också vara bra om vuxna kunde läsa den här boken. Så att jag fick ju ett väldigt brett spann att skriva för, får man ju verkligen säga. Och sen initialt så pratade ju jag och mitt förlag väldigt mycket om att vi skulle ta fram en synopsis gemensamt, för jag hade väldigt kort tid på mig att skriva boken. Men sen när vi väl satt i de här synopsismötena så blev det väldigt mycket, men det här grejer är ju bättre själv, Emily, så ska inte du bara höra av dig när du har någonting. Så det var lite stressigt att skriva den här första. Jag tänker att det kommer bli, förhoppningsvis bli lite smidigare när vi ska skriva den andra. Jag har lite mer tid på mig nu. Mm.
Ja. Men ditt förlag visste att du var gammal rollspelare och Det kände vet liksom. jag faktiskt inte. Jag har inte frågat Maja. Jag misstänker, Maja är min förläggare på Bonnier Carlsen. Jag misstänker det är att hon snarare tänkt att liksom i författarstallet som de har så är jag nog den som är mest trolig som att ha varit rollspelare Okej. tidigare. Du har haft någon gammal t-shirt kanske med Drakar och Demoner och tryck Precis. på. Ja. Precis. Det här Drakar och Demoner är ju ett gammalt, ja men det känns ju som ett ursvenskt kulturarv. Det är liksom lite grann Eller så vad vistraditionen är med Cornelis. Liksom det kan vara heligt. Verkligen. Det kan vara man kan, ja men det kan vara brännhett liksom. Sådär. Hur är det att Sant. förvalta det? Jätteläskigt. Verkligen, det måste jag säga. För det är ju samtidigt så att jag måste öppna upp det här för en ny generation. Det måste ju vara någonting som ändå är tillgängligt och intressant idag. Jag får inte samtidigt inte bara sjabbla bort det här arvet och jag vet att det kommer att granskas. Jag tänkte att på något sätt så var det lite skönt när jag skrev just att det var åldersgruppen 9-12. För jag tänkte att hade jag skrivit en vuxenbok så hade man nog blivit ännu hårdare nagelfaren av alla gamla Drakar Domoner fanns. Nu tror jag att många ser det som lite som en positiv överraskning att det faktiskt är en bok som kan läsas av vuxna. För jag har fått den kommentaren Ja. återkommande att det är definitivt inte så att man känner att det här är en barnbok så att säga. Men kanske då problemet att man kanske behöver vara lite närmare 12 än 9, ärligt talat, om man läser den här boken. Det beror på hur tålig ens barn är såklart. Ja. Men ja, det var jätteläskigt. Jag brukar ibland säga att jag var ju livrädd för att vara den här personen som stoppar in Jar Jar Binks mer eller mindre. Som sagt, tryggheten jag hade där, det var just att ändå att jag vet ju ungefär vilken känsla man vill fånga, så jag själv har spelat rollspel. Ja. Så att när jag började känna att jag landade rätt så ja, då blev det ju ganska bra. Plus att jag har ju haft möjlighet att bolla både med Fria Lian och som min redaktör på Bonnier Carlsen också gammal, inte förläggaren då, men redaktören är gammal rollspelare. Så vi kunde också bolla saker, det var kanon. Okej, ja. Ja, men där blev ju min fråga, nästa fråga besvarad. Vad som fick dig att tacka ja till att Ja, skriva. Danny. Men hur har du, jag tänker på, hur har du använt dig av rollspelet för att skriva boken? För det här känns lite grann som en, i alla fall för mig, jag är inte supernördig, jag har inte gjort allt, läst allt vad Nej. gäller alla rollspel så här. Men jag tycker det är en intressant take på rollspel att skriva en bok som då kan på något sätt sömlöst mynna ut i spelscenarios. Hur har du använt dig av rollspel och regler så i ditt skrivande? Alltså ganska mycket måste jag säga. För jag har ju tittat på det nya material som har släppts. Jag har ju använt, dels vill jag ju att det skulle finnas ganska många Easter eggs för de som faktiskt spelar det. Både så att om du läser boken och sen spelar spelet eller om du först spelar de nya äventyren. Så att det finns, det är ju samma värld, det är Dimmornas dal. Precis som Drakar och Demoner, den nya releasen av Drakar och Demoner utspelar sig i Dimmornas dal. Det är samma platser, vissa karaktärer är gemensamma. Jag hade en liten dust med ligan i början. Jag hade ihjäl någon av karaktärerna. Det fick jag inte. De befintliga karaktärerna i äventyren. Så det fick jag inte ha. Så jag fick återuppliva dem och göra lite annorlunda. Och sen så har jag menar, man kommer känna igen vissa saker. För vissa principer som jag har lagt hos de olika karaktärerna stämmer väldigt väl in till exempel i ja, de olika yrkena. Lite livsåskådningar etc. Så att jag har sagt, jag har ju försökt arbeta in så mycket som möjligt av rollspelet. Såklart, det måste jag göra, för annars blir det ju inte en bok i världen Drakar och Demoner. Nej. Nej, precis. Hur har fantasy, vad har influerat, vilken fantasy har influerat dig förutom Drakar och Demoner då i arbetet? Ja, som alla andra så är det såklart Tolkien. Han läser ju jag som barn. Jag har läst Eddings, en del Eddings också. Sen så måste jag erkänna att jag är inte den som har fortsatt läsa jättemycket fantasy. Det är väl mer att jag har spelat RPGs. Jag har ju
jag spelar ju ganska mycket tv-spel. Och då och det är klart att jag blir influerad av det också. Det är inte bara litteraturen som influerar mig. Och där har jag spelat The Witcher och Dragon Age-spelen och Skyrim. Alla de här klassiska, härliga spelen. Hur tycker du att det finns någon svensk fantasy? Jo, men det gör det. Det gör det absolut. Det finns ju mer svensk fantasy för barn och unga. Sen så händer ju någonting när det handlar. Alltså det finns ju egentligen ingen vuxen fantasy, så vitt jag vet, på de stora förlagen. Det finns ju väldigt mycket på de små indieförlagen. Och det är ju lite tråkigt att det fortfarande ska behöva vara så. För man kan ju ändå se att fantasy verkligen inte behöver vara någonting som bara är för barn. Det är ju bara att titta på intresset för Drakar och Demoner nu när man släpper den här nya utgåvan. Men det hänger kvar på något sätt att man ser, i alla fall som sagt, de stora förlagen i Sverige ser fantasy som någonting som specifikt är för barn, inte ens tonåringar faktiskt. Och man släpper det när det gäller unga vuxna, och sen finns det i princip ingenting för vuxna. Nej. Hur, har du några liksom så här... jag tänker ju på svensk fantasy, känns som senast vi hade någon riktigt... folklig fantasy var det ju liksom Ronja Rövardotter och liksom den här, ja, de här faktiskt, de fortfarande lever än i så här, och det här skogsromantiken tycker jag liksom, även om det inte är väldigt supertydligt i din bok, så finns den ändå där, den här, i alla fall den här skogen, närheten till naturen, alltså tanken i alla fall så. Ja, men det tror jag definitivt, och det blir nästan lite givet i ett land som Sverige där skogen fortfarande är så pass stor som den är, och ännu mer naturligtvis liksom för ett par hundra år sedan när vi, har vi inte alls den mängden skog kvar längre att säga. Så att, och det finns ju någonting väldigt trolskt och fascinerande med skog. Som, ja, så att det är väl någonting som faktiskt är typiskt svenskt, att ha med väldigt mycket skog helt enkelt i fantasy. Hur har du skrivit boken? Har du haft någon premiss? Har du haft direktiv, fria händer? Hur har ni laborerat i liksom skrivandeprocessen? Alltså i stort sett fria händer. Jag tog fram en synopsis och sen så godkände mitt förlag den och skickade över till Fria Ligan som godkände den, för det här ett samarbete mellan Bonnie och Carlsen och Fria Ligan. Och sen så skrev de in i avtalet att boken skulle följa synopsis, så jag blev helt panikslagen, för att jag följer aldrig mitt synopsis när jag skriver vidare. Så det tyckte jag var lite jobbigt om jag skulle begå avtalsbrott, för jag inte följde synopsis, kan jag säga. Men som sagt att så jag har ju haft en grundlinje, jag visste ju hur den skulle börja och hur den skulle sluta, och sen så blir det ju på något sätt liksom hur förändringar, vilka utvecklingar som sker på vägen, eller förvecklingar som sker på vägen, det är där jag brukar avvika helt enkelt. Vad har varit svårast med att skriva den? Alltså svårast, delvis faktiskt att arbeta in så mycket av äventyr. Så jag är ju van vid att vara helt fri i mitt världskapande. Och jag tycker det är väldigt kul med världsbygge. Och nu så, det är klart att allting är verkligen inte färdigt i Drakar och Demoner. Det finns väldigt mycket utrymme att bygga egna delar av världen som... Jag tänker på alla de som kommer att skriva egna äventyr nu, med tanke på att det faktiskt är en fri licens för äventyren. Det är ett fantastiskt initiativ från Fria Ligan. Men det var inte jag van vid sen jag själv skrev äventyr för rollspel. Just det här att jag... Och ännu mer nu ändå, bara för när jag skrev egna äventyr så kanske man inte alltid kände sig så himla tvunget att hålla sig till allting som det var tidigare. För det var ingen som skulle gå in och bärsa mig i stenhårt om jag inte gjorde det. Men idag så handlar det om det här som du sa tidigare, med att förvalta ett arv. Det måste vara korrekt. Jag visste att folk skulle gå på saker om det avgick. Och ibland så behöver jag ta mig vissa konstnärliga friheter och bara... mer eller mindre hoppas, och liksom fingers crossed hoppas att ingen skulle bli sur på mig för att jag gjorde det. Nej, precis. Nej, det är, har du någon, jag tänker på den här öppna licensen som Friligan har. Har du någon tips till folk som blir sugna på att skriva sina egna äventyr, hur man ska tänka, och några kanske tre korta tips liksom för... Ja, men absolut. Alltså, dels när jag satt mig i en panel så var det, jag minns tyvärr inte vem som sa det. Det var någon annan som gav ett väldigt bra tips, just att
man behöver inte ha kampanjer som sträcker sig över flera dagar. Gör gärna korta saker. Särskilt om man är oerfaren och inte har skrivit så mycket tidigare. Gör någonting kort. Sen tänker jag att man måste tänka lite en dramatisk båge, precis som vilken historia som helst. Bara för att om man bara matar det fullt med massa olika interaktioner så kommer det inte bli spännande. Man måste ju på något sätt hitta, ja, men vad är det man ska ge sig ut efter? Vilka förvecklingar? Hur gör man så att det inte blir förutsägbart? Försök hela tiden hitta de här spännande punkterna som läsaren inte, eller som spelaren inte kan förvänta sig. Det tror jag är två stycken tips som man kan komma väldigt långt på. Och sen handlar det såklart också att man behöver känna sina spelare. Man behöver anpassa det lite till vilka man brukar spela med. Kanske inte ge dem för mycket skatter så de blir odrägligt mäktiga liksom till nästa kampanj. Hur är det med, jag tänker på det här med olika platser. Ett rollspel är ju ändå någonting som drivs av spelarna, samtidigt som det ska finnas någon som har liksom skrivit manuset, liksom balansen där mellan att det finns bara en dörr dit att gå med. Men då är det en dålig spelledare. Alltså, ja. Det måste jag säga. Alltså, en bra spelledare kan improvisera. Mm. Och sen ska man då helst, ja, men då ska det kanske inte vara så att man improviserar så mycket så man måste sitta och hitta på ett helt äventyr, utan man kanske behöver vara lite så här smidig så man lurar tillbaka spelarna igen dit man vill. Men du måste, alltså, det är inte kul att spela rollspel om det blir som vilket tv-spel som helst, ärligt talat, där man verkligen har ett inre ruta, ett äventyr. Mm. Poängen med rollspel är att det ska vara fritt. Ja, det är kanske en bra idé. En rollspel, en bok för spelledare kanske friligan skulle liksom göra så att man kan boosta det spelet där. För att det är alltid lite svårt det där. Det kommer så många spännande spel, men folk kanske inte är, och jag är inte speciellt bra på spelledare. Jag spelar helst gärna liksom, men jag skulle gärna prova på, men jag är lite liksom, så här, lite rädd för det, men kanske någonting. Men du, ja, det var en helt annan grej. Ja, jag hade bara liksom en liten fråga till. Det där var egentligen den avslutande. Men det tänkte jag liksom tacka för att du hade varit med. Mm. Och sen så också höra, hur ser framtiden ut? Jag har sett på nätet att det är några böcker på väg ut som inte är Dagar och Demoner. Men det är kanske någonting som kommer i höst, eller? Ja, men det är det. Nu, det är en spänningsroman för vuxna, väldigt långt från Drakar och Demoner tyvärr. Frånsett att jag alltid skriver mysteriedrivet i högt tempo så gillar man sättet jag skriver, kommer man uppskatta den också. Det är en spänningsroman som heter Bortförda som kommer i november. Och sen är ju del 2 i Drakar och Demoner planerat till augusti nästa år. Mm. Och sen så ska jag faktiskt också nu vara programledare i en SR-podd. En av två programledare som jag skriver manus till som kommer i slutet av oktober. Som också är rollspelsrelaterade, va? Inte klart nej. Alltså, det värsta är att jag får inte berätta allting än. Men man kan väl säga att det kommer att göra med saker som liksom ett historiskt Sverige delvis och övernaturligheter också för den delen. Men, så att det kan, jag tror att många rollspelare kommer tycka den är kul, så kan vi säga. Ja, det är din hemmaplan, man har varit på alla plan där. Ja, absolut. Okej. Ja, men jag vill önska dig lycka till och se fram emot nästa Drakar och Demoner-bok. Det är ju så när man har läst färdigt en bok och liksom läst den på, slukat den på en dag eller två, så tar det ju liksom ett år till för författaren kanske och, liksom, och komma med nästa bok. Det är inte bara liksom att köpa nästa, utan nej, jag förstår. Så den ser jag fram emot och vill önska dig lycka till med podden. Ja, och tusen tack för att jag fick vara med idag. Ja, absolut. Ja. Ni som har tittat, tack för att ni tittade och kolla in Drakar och Demoner-boken. Den finns, har jag sett, också som ljudbok på Storytel. Jag har liksom inget avtal med dem och inget avtal med någon och får lov att göra reklam. Men den finns där och den finns att köpa i handeln. Men det är så att den tryckta boken, det är bara den som innehåller de här äventyren som bygger vidare på Emelies liksom roman här. Så.
liksom. Här måste jag bara tillägga en sak. Ja. Just det är faktiskt ett misstag. Ljudboken ska inte innehålla det här extra äventyret. Men e-boken hade vi tänkt skulle göra det. Så att om man hör av sig till Fria Ligan eller Bonnie Carlsen så kan man få en pdf om man nu har köpt en e-bok utan det här tillhörande äventyret. Och jag tror de ska fixa det nu. Så att om man köper en e-bok så ska äventyret finnas med. Okej, vad bra att du klargjorde det. För jag har inte fått boken i posten. Den kan ha ramlat ner på min dörrmatta nu. Medan vi pratade. Det var något som dunsade. Men den skulle skickas. Så jag har bara pdf-en. Så jag har liksom inte riktigt så full coverage. Men stort tack. Och ni som har tittat, stort tack. Ha det bra. Vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!